Hej YouTube. Här har jag släppt ut en pryl från mitt garage igen. Det här blir väl en hejdå-video. Hojen är ute till försäljning och det finns spekulanter. Så det är kanske den här åker iväg om ett par dagar. Så, får vi stänga av lite grann så vi kan prata. Det här är alltså en Yamaha Wildstar XV 1600. Alltså 1600 kubik. Luftkyld motor. V-twin. Glidarhoj. Det här är en årsmodell 2004. Det är sista årsmodellen för den här hojen. Jag har ägt den i drygt 15 år med andra ord. Och... ja, nu har jag putsat mig trött på det här. Så nu tänkte jag se om det är någon annan som ville ta över här. Och det verkar som det är så här i coronatider. Så verkar ju folk vara som galna efter prylar. Så den är som sagt redan ute på annons. Och spekulanterna står på kö. Ja, champagnefärgad. Just nu är det väl ganska originalstukad här. Lite sen senaste besiktningen. Sen finns det lite andra grejer. Men jag tänkte titta på det som vi ändå har gjort här. Här på denna sidan kanske det är mest märkbara. Och det är ju att man har tagit bort bensinpumpen som sitter här i vanliga fall då. Med en stor jästrans plastkåpa över sig som täcker hela motorn. Och det är ju väldigt tråkigt när man har en så här fin motor. Så Thunderbike Fuel Pump Relocation Kit har vi tagit. Fick man en ny hållare här för choken som satt här nere innan. Flytta upp den. Och en hållare som för bränslepumpen som sitter nu då under tanken ovanpå ramen här under. Där fick den plats. Inga problem. Så blev man av med den. Bränslepumpen är ingenting man pillar på varje dag ändå, så att den kan lika väl sitta under tanken. Det är ju inte så svårt att ta av tanken. Eller om man skulle behöva komma åt det. Så här bak har jag täckt över lite nu med en custom nummerskyltshållare här då. Med Kyriakin blinkers. Även här original bakglas då, men det finns vita glas också. Piperna som sitter på är... Silver Tail var något jag fick på köpet när jag köpte den här hojen. Jag har lite andra piper också, men det här är de här som är bäst krom på i alla fall. Metzler maratondäck, det är ju det de flesta köper till de här hojarna. Lite däcklans på också, så det glänser och ser fint ut. Däcken är i bra skick och nytt batteri är i också. Yuasa originalbatteri. För det förra höll ju i 17 år. 15, 16, 17 år någonting. Då tycker jag att då var det värt att köpa ett likadant. Även om det var svindyrt. Att köpa det batteriet. Så ja. Titta lite på cockpiten. Ganska cleant här.
Det här är ju alltihopa i original. Den har gått knappt 4000 mil. Så, kan väl titta lite närmare på det som är lite tråkigare med den också då. Här är väl den största tråkigheten, en repa på bakskärmen. Finns också lite repor här bak. Så här i nederkant är det väl inte heller helt perfekt. Och så finns det något litet märke här. Stenskott på tanken. I övrigt syns det kanske inte så tydligt. När man ligger och gnuggar så ser man små prickar överallt. Men ibland så inbillar man sig att det är nog faktiskt ett riktigt märke. Men så när man har gnuggat tillräckligt mycket så lossar det. Så jag vill påstå att den här hojen har jag hållit ganska bra skick och inte så mycket märken på den. Utom då det här tråkiga här på bakskärmen. Men det är ju två bultar för att lossa hela bakskärmen. Två bultar och en kontakt man lossar så är hela bakskärmen av. Så det är inte svårt att byta om man hittar någon som har en. Yes. Luftfilter från Thunderbike också då. Ganska litet och smäckert så man ser så mycket som möjligt av motorn. Och här har vi tomgångsskruven då. Den sitter ju normalt i luftburken här under då. Men det är ju specialhållare här då för att den inte ska sitta i luftburken här. Originalluftburken är ju så här stor så täcker ju liksom hela alltet här då. Så det är inte så fint. AS:en sitter kvar här än så länge, men det köpte jag en gång en sånt AS removal kit, men det har aldrig blivit av för svårigheten som man behöver lösa är ju att ta ut de här ur cylindrarna då så att man kan plugga igen cylindrarna. Men man kan ju också lossa bara här och så sätta en sätta för här helt enkelt. Men ja, det ser ju lite tråkigt ut kanske att ha de här vinklarna kvar också. Så att, ja, så ser det ut. Vi tar lite distansbilder här. Det är lite vemodigt att göra sig av med den här. Men jag tänkte väl att gör man sig av med något så får man mer plats i garaget. Till att kanske skaffa sig något nytt eller jobba lite med det man behöver göra. Så att den här hojen är ju också motorbytt då. Kan jag väl passa på att tipsa lite grann om. När jag tog ut den gamla motorn så delade jag ju här då transfercaset och motorn. För att få det lite mindre delar och plocka ut. Det är ganska trångt. Det är en stor motor och inte så mycket utrymme till ramen här. Så, men när jag skickar i den här motorn så vill jag gärna inte dela den så mycket för jag vill slippa behöva köpa alla packningar och sånt på nytt. De hade jag inte. Så att jag lyckades faktiskt klämma i den här motorn i ett stycke nästan. Det man fick göra var att plocka av de här ventilkåporna för att få den sista utrymmet för att kunna skicka in motorn. Sen behövde man ju såklart plocka av allting här också då. Oljefilter och hållaren till oljefilter och rensa motorn så att allt som sticker ner och sticker ut och sånt där. Men, så det gick att klämma i motorn här nästan i ett stycke trots att den är så stor och det inte är så mycket utrymme till ramen. Så det är väl det stora projektet på denna då. Gick väldigt mycket enklare än vad jag tänkte att göra det här motorbytet. För att jag dokumenterade allt, hur allting satt och sånt där. Och sen så visade det sig att det var ju bara kontakter och grejer som passade på ett sätt. Så det gick nästan inte att göra fel. Så den stora tiden gick ju åt till att dokumentera hur man plockade isär hojen. Och sen var det bara att skicka i och trycka ihop det igen. Så satte jag ihop. Så, så ser det ut. Det finns ju också guider, officiella guider, men de innehåller ju en miljon steg som inte man,
Det är bra att veta lite grann vad som är de officiella stegen, men man kan ju hoppa över många av dem för att inte behöva plocka ner allt i reservdel i pinaler. För de guiderna är ju att plocka isär hela hojen i sina beståndsdelar och sen sätta ihop den igen. Så att det var inte det jag var ute efter, utan jag ville bara byta från en motor till en annan. Det här har vi ju. Trim måste ju ge flera extra hästkrafter också. Så, men så ser den ut i alla fall. Och den finns nog tyvärr inte kvar så länge till här. Mina ägor, så. Hej då, Wildstaren. Hej, hej.